kan. Vi får vänta på hans svar med tacksamhet. Så låt oss prisa Jesu namn för den seger som han vann över synd och sjukdoms makt i evighet. Du har sagt att vi ska bedja. I hans namn finns makt att segra över allt det onda som oss möta kan. För den seger som han vunnit med sitt blod som för oss runnit gäller oss som tror och älskar Jesu namn. Vi törs lita på hans ord, vad den som sker.